Välkomna till Kalmar domkyrka. Jag ska spela ett stycke för er som är komponerat av Emil Sjögren som levde mellan 1853 och 1918. Tillsammans med några vänner driver jag ett musikförlag som heter Cantorgi förlag. Och för några år sedan, 2012, så gav vi ut Emil Sjögrens samlade orgelverk i två band. Det var ett väldigt spännande projekt. I samband med detta så sökte vi förstås upp de arkiv där det finns manuskript kvar efter Emil Sjögren. Och vi samlade allt detta. Då fanns ett manuskript som vi då bedömde inte var ett komplett och färdigt stycke. Vi kunde inte riktigt se det då. Men nyligen tänkte jag att jag ska ge det här stycket en chans. Så jag började studera det närmare. Som så ofta med Emil Sjögrens manuskript så var det väldigt otydligt skrivet och många förtecken saknades. Men jag satte mig ner och skrev rent det och konstaterade att stycket var komplett. Allt fanns där. Sen fanns det mycket ställningstaganden. Ska det vara ett B eller ett kors? Ska det vara återställt? Vilken harmonik ska det vara? Men det mesta gav sig efterhand och stycket blev komplett och färdigt och vi kommer nu att ge ut detta. Och då vill jag också spela det här stycket för er. Det är en sorgmarsch som vi har valt att kalla stycket. Det är en klassisk sorgmarsch i det tidiga 1900-talets maner. Varsågod, här kommer en sorgmarsch av Emil Sjögren.